Nu är det spaning. Nu är det spaning igen. Ja. Och den här gången så ska vi prata om hur viktigt det är att man har rätt kompetens när man öppnar upp digitala kanaler. Som till exempel chatt. För det är ju så här att när många företag bestämmer sig för att de ska köra igång med digitala kanaler så utgår man ifrån att den personalen som man har, som kanske är jättebra på att svara på telefon, att den skulle vara lika bra att hantera digitala medier som chattar man ska skriva, som har kanske lite annan tekniska utmaningar för att man ska kunna vara aktiv eller en effektiv medarbetare. Hur tänker du här, Jan? Hur ska man göra det här bäst då? Just det. Ibland kanske man inte ens tänker att det här kommer ställa andra krav på våra medarbetare. Nej, utan vi tycker det är så spännande med en ny kanal och så hoppar vi in i den. Och alla vill vara med. Och alla vill vara med, ja. Och sen upptäcker vi kanske efterhand att oj, det här kanske inte passar alla då. Nej. Så att det här beror ju lite grann också på vår situation i organisationen. Har vi möjlighet att rekrytera nya förmågor eller är det så att vi måste lära upp en del av dem som vi har därför att vi inte kan ta in mer personal. Så det beror lite grann på då. Va? Men någonstans behöver man ju fundera över vilka förmågor är det som skiljer sig om man ska chatta eller vara en medarbetare som hanterar digitala kanaler kontra en person som till exempel det är en annan telefon. miljö och det är ett annat verktyg så det ställer ju såklart andra krav på det. Absolut. Vilka tänker du på då? Vilka krav och en organisation som jag jobbade i själv, det vi gjorde där var att all personal som skulle vara egentligen digitala, de gjorde ett antal tester som på något sätt ändå kunde visa på om man var mer eller mindre lämpad för den typen av interaktioner. Så exempelvis handlar det ju om att vara effektiv, för chatt är ju till exempel en kommunikationskanal som ska vara snabb och man ska vara ganska precis i sina svar. Så man måste vara duktig på att kommunicera och uttrycka sig. inte bara att skriva snabbt då? Inte bara skriva snabbt utan här gäller det att jag har kvalitet också. Effektivitet för oss i våran värld är ju att man är snabb och duktig. Vi levererar en bra kundupplevelse och inte bara gör det snabbt. Va? Men är det så viktigt då? Säg att jag har 5 agenter. Vi tjänar några sekunder varje gång. Liksom. Är det en big deal att jag kanske inte är den snabbaste? Är du en liten organisation så kanske inte ett sekunder spelar sådär jättestor roll. Då. Men en av våra stora företag och organisationer som vi jobbar med, 20 sekunder i kortare ärendehanteringstid, det är 2 miljoner kronor i besparade kostnader på deras kundservice under ett år. Okay. Och det är klart att kan du använda de 2 miljoner kronorna på att lägga på din säljorganisation då, så blir det ju en enorm hävstång av den tidsbesparingen då. Plus att givetvis kunderna får svar snabbare. Ja, så kunna uttrycka dig snabbt, precis. Sen att du är duktig på att ha flera konversationer igång samtidigt. Så även om du bara skriver till en kund åt gången när du chattar, så kan du ha flera konversationer igång samtidigt. Och det behöver du kunna bolla med. Plus bakomliggande affärssystem. Där du kanske i en konversation diskuterar en leverans och i en annan en uppsägning till exempel. Så här gäller det ju att vara duktig på det. En kompetens som behövs i chatt men inte har behövt så mycket i telefon innan. Nej, precis, exakt. Och sen så hur du stavar är ju jätteviktigt. Och det var någonting som vi testade. Så vi testade hur snabbt folk skrev och hur rätt de stavade. Och det är ett enkelt sätt att testa. Sen är egentligen så här att allt eftersom digitala kanaler utvecklas så förändras ju också kraven, eller rättare sagt de utökas. Jag tänkte vi pratar kanske om en enklare chatt här, men låt säga vi tar en avancerad chatt där man kan slå på flera verktyg och video och allt sånt. Och det är ju ett helt annat skillset. Inte helt annat med ett annat skillset. Ja, och då kan man säga så här att om man börjar med chatt, då är det ju viktigt att vi kanske har säkerställt att de här medarbetarna, de kanske också accepterar att synas i ett videosammanhang och en videointeraktion. Det är kanske inte alla som vill eller vågar göra det då. Om du till exempel då tar co-browsing som ett naturligt steg i en chattdialog, då behöver du vara duktig i viss teknisk kompetens, men du behöver vara duktig på att hitta och navigera på din webbsida. Ja, en annan pedagogik också när man ska visa på sajten, highlighta kanske eller navigera för kunden att förstå vad händer här nu. Han sticker iväg med mig på hemsidan här. Ja. Så det är ju en jätteviktig egenskap då. Tillbaka till video där. Är det något klädkod och sånt där är också en sak som kan vara lite känsligt kanske. Ja. Vill man synas i videosammanhang, företaget kanske har en viss dresscode, klädpolicy. Det kommer ställa krav på miljön.
För ska vi jobba med video då kan vi inte sitta i samma kanske öppna landskap som man gör på kundservice i vanliga fall. Nej. Vi kan inte ha kollegor som springer bakom oss och det skålas i kaffe och så vidare. Utan vi kanske behöver sitta i en lite lugnare miljö som också ställer krav på medarbetarna. Så att givetvis försök titta på de kompetenserna som behövs. Hur kan vi testa och säkerställa att våra medarbetare har det? Därför att digitala kanaler blir också riktigt bra om medarbetarna känner sig trygga och har de förmågorna som krävs. Så fundera över vilka förmågor vi behöver ha. Titta på hur kan man testa detta. Och hur kan vi då träna och förfina de egenskaperna om vi jobbar med befintlig personal. Och hur kan vi testa och säkerställa att nya förmågor som kommer in har den typen av kompetenser. Och att med regelbundenhet stämma av med verktyg, effektiviteten hos sina agenter. För det finns ju externa och även interna verktyg för att se hur effektiv en agent är. Absolut, ja, men självklart. Och vad är det som gör att du är mycket snabbare än vad jag är i den här typen av interaktioner till exempel? Och titta på, alltså klassiskt, vad är det för egenskaper som du har som jag saknar? Hur kan vi utveckla mina? Det där är intressant, för det är en erfarenhet vi har när vi tittar på agenter som jobbar med chatt. Så brukar det alltid vara en eller två som sticker ut, som har mycket mer konverteringsgrad, mycket effektivare konversationer. Och då kan man ta och titta på vad är det de gör. Det kan vara sådana enkla grejer som hur de har arrangerat sitt skrivbord. Eller deras vad de på något vis analyserar deras arbete. Och sen så sprida den kunskapen bland sina andra agenter. Yes, absolut. Så att fundera både 1 och 2 gånger innan ni hoppar på nya digitala kanaler och se till så att ni har rätt kompetens. Då får ni ha en bra vecka, så ses vi nästa vecka. Ja, ha det gott. Hej.